uppgift nummer 22. En liten prognos beräknas hyran för en lägenhet öka med 4% per år. Med hur många procent beräknas hyran öka under en 7-årsperiod enligt prognosen? Ja. 4 ju. Så har vi, kan vi börja med 100%. Plus 4%. Den ökar ju. Så har vi 104%. Eller i decimalform 1,04. Den här som kallas förändringsfaktor. Och det ska vara 7-årsperiod. Så har vi ju, om ni kan inte ge, ni kan inte räkna utan startvärde. Så ni kan väl göra det. Ni kan göra så här. 1000 kanske. Och det blir med 1,04. Och det här är upprepande i 7 år. Alltså 1,04 fortsätter man tills man har 1,04 fjärde då. Eller man skriver på det här sättet 1,04 upphöjt till 7. Och det blir med 1000 då. Så får vi ju får vi 1000 multiplicerat med 1,04 upphöjt till 7. Så har vi 1315, det är cirka ju 1315,93 ser vi. Så. Kronor, om vi pratar om kronor. Okej, när man har gjort den så man ska ha skillnaden mellan dessa. Så skillnaden dividerar med det gamla värdet. Så har du skillnaden 1315,93. Så drar jag med 1000. Dividerar med 1000. Så kan man ha 315,93. Dividerar med 1000. Så får vi 0,31593. I procent är det ju, vi pratar om procent. Där blir det 31,6 eller 59. Men om det är en decimal, det är 31,6%. Årsperiod. Hur gör man det utan min räknare? Så har vi vet ju en gammalt värde. Kanske kallas för x eller a då. Det är bättre att vi har a. Och sen nyvärde ju har vi a multiplicerat 1,04 upphöjt till x. Så har vi förändringsfaktor hela tiden 1,04. Förlåt, jag skrev x där, men det ska vara 7, därför vi vet att det är 7 år. 1,04 a multiplicerar gammalt värde. Vi dividerar med gammalt värde då. Upphöjt till 7 där. Så har vi ju 1,04 upphöjt till 7. Så har vi, så får vi 1,04 upphöjt till 7. Så får vi 1,315,93. Exakt samma som vi har fått här. Men om vi räknar på förändring, inte förändringsfaktor. Förändring. Den här gången är ökning då. Så tar vi 1,315,93 subtraherar med 1 då. Så har vi 0,31593. I decimal form så har vi cirka 31,6%. I procent form, förlåt. I procent form det är cirka 31,6%.